våra problem, hörni. Jag skulle egentligen inte vlogga idag. Jag är det torsdag. Klockan är, vad kan det vara? 9:30 på kvällen. Precis hemkom från jobbet, precis duschat. Jag skulle egentligen vlogga imorgon. Men jag kanske lägger in det här imorgon och sidor och sånt där för er. Jag har varit vägglös. Och jag tänkte bara uppdatera er om det. Det är så jävla sjukt. Alltså, jag har haft massa konstiga bett. Oj, nu börjar min pasta. Eller min vatten kokar här. Jag vet inte om jag visade er. Oh, nu börjar jag försvinna på den här armen. Men jag har fått massa bett överallt. Superkonstigt. Min argentinska sambo, hon fick någon vägglös. Eller såhär bedbite. Bedbite, vet om det är samma sak. Men bett i början när vi bodde här. För de sanerade hennes lägenhet. Hon var inte här typ 2 dagar. Och sen så har alla vi fått så konstiga typ myggbett. Jag var antagligen att vara det. Jag har fått min mamma och min läkare som det är. Ett brott på att jag lagar mat samtidigt. Nej, och min mamma hon sa... Ja men det jag hade här nu var någon så här konstiga så här knott eller någonting. Ta kortisolsalva så försvinner det. Jag bara okej. Jag har inte hunnit fixa kortisolsalva än, men jag ska fixa det. Men du vet i alla fall vad det här typ kan vara. Men sen i morse så märkte jag att ännu liksom fler konstiga bett på benet. Och det vet inte hur mycket man kommer kunna se. Jag har också jättehåriga ben. Fan, jag vet inte. Jag kan försöka lägga in en bild, men ja, det borde synas lite i alla fall. Jättekonstiga bett. Och jag får få det här också. Och det kliar som fan. Ska jag... Oh. Ja, jag har hittat mig hela vägen upp på låret, helt sjukt. Och det här tror jag faktiskt att det här var... Jag trodde att det här var någon slags bedbugs. Och att det på benen var myggbett. Hon bara, nej, det där benet ser nog ut som vägglöst faktiskt. Hon bara, fittar de idag eller inte? Eller mer än hyresvärd, bara sanera allting. Jag bara, okej, så här skrivit en hyresvärd direkt. Han bara, jag skickar någon fixare. Så de har det här sanerat nu, så mitt rum luktar jättestarkt. Och de har också liksom aktat mina saker och sådär. Men jag har liksom inte... Eller gynnsätt att mina kläder i morse. Körde jag en maskin. Så att mina kläder hänger på tork lite överallt. Som ni kan se. Och då hänger lite här också. Och han som var här och fixade. Alltså min hyresvärds pappa. Han har bara vikt dem rakt om och sängen. Så jag antar att han bara gått runt med den här sprayen och sprayat. Att han liksom inte gjort någonting mer. Och det känns ju inte alls rimligt liksom. Alltså det är ju troligtvis. Alltså det heter väl inte bara bedbugs. Alltså det måste ju vara någonting i bädden. Förstår du? Har han inte bytt. Åh, mamma bara ber dem om ett nytt boende liksom. Eller någon så att du kan sova. Det luktar så jävla starkt. Alltså jag kommer fan förlora hjärnkär om jag sover där inne liksom. Så jag frågade om jag kan få något annat boende. Han bara, ja, du kan få ett annat boende. Så skickar han adressen. Och det ligger liksom 33 minuter bort med bil. Och då får jag liksom, alltså det är ju schysst att han ger mig ett annat alternativ. Men ska jag åka bort dit nu? Och så jag kommer, om typ 3 dagar kommer de att sanera igen. Och om en vecka. Ska jag åka bort dit och bo? Så här, pendla lite. Det är jättemycket meck. Alltså jag bara, har ju inte någonting närmare för han har en massa olika lägenheter. Har ju ingenting närmare. Och det har jag inte svarat på än, men... Nu ska jag alltså riva ner alla mina lakan här och allting. Tänker jag bara köra dem med maskin. För att, ja, jag är lite förvånad dock att det är han som var här upp. Och sen är det han inte gjorde det. För att, eller inte tog bort mina kläder i alla fall. För att nu blir ju alla mina nysatta kläder förstörda. Alltså. Jag är för luktig. Alltså om man kan känna lukten. Nej men alltså jag vet inte vad jag ska göra. Jag får bringa min mamma och fråga. Alltså, men grejen är att jag ska ut med jobbet idag. Jag måste liksom inte börja sminka mig nu. Så nu ska jag istället ta hand om bedbugs. Jag har bara kliat min kropp hela dagen. Alltså de här jävla märkena, jag har ju märken över hela kroppen. De kliar ju så jävla mycket. Alltså blir man ju såhär, man börjar typ inbilla sig grejer. Så att man går runt och bara kliar överallt. Fast det är egentligen liksom inte, jag börjar klia med håret. Det är som när man tror att man har löss liksom. Så har jag typ trott att det är fan skit. Man känner sig så jävla äcklig. Så det är därför jag kommer hem nu. Hoppar in i duschen direkt liksom. Ja. Tänkte bara kunna uppdatera er. Jag håller på här. Laga middag och tvätta. Vlogga och allt samtidigt. Jag ringer min mamma nu och frågar henne för att nu har inte de aktat min säng liksom. Och hör med vad jag kan göra. Vi hörs. Jag vet mer. Så, nu är det en ny dag. Jag filmade ju lite igår med mina vägglös. Jag kan prata mer om det sen. Jag sov hemma i natt i alla fall så att det verkar lugnt. Det är i alla fall 3:15 nu, fredag. Jag var ute igår, eller vi var hemma hos några kollegor och körde drickleker och sådär. Och jag trodde vi skulle gå ut, men sen så gick vi inte ut. Så jag var lite besviken för jag ville dansa. Men de säger att det ska gå ut idag, men jag tänkte nog inte följa med. Alltså för att, alltså vi får se. Men jag tycker bara att det känns ganska onödigt. Alltså jag drack liksom 1 liter vin igår. Och visst det var kul, men sen så vaknade jag upp 1 idag. Utan, alltså klockan är liksom 23 och jag äter frukost. Alltså jag tycker inte att det känns rimligt. Alltså jag kan följa med nästa helg eller någonting. Men... nog får vara nog. Det här är ju verkligen anledningen till att jag inte längre festar. Sist jag festade det var ju på min avskedsfest. Så det var ju en månad sedan. Just för att man vaknar upp och så ligger man typ efter. Alltså jag tänkte att det är nice.
Men, det var ändå väldigt kul. Jag lärde känna mina kollegor bättre. Och vi hade faktiskt väldigt kul. Och ja, jag kan inte säga mer än så egentligen. Sen i morse så ville Emmy gå en promenad med mig. Hon hade rast på jobbet. Och hon mådde också skit för hon var också ute igår. Så jag bara skyndade upp från sängen och skulle möta henne. Och sen så typ hann vi inte ses bara för att hon hade ett kort rast och sådär. Men då gick jag en egen promenad och så gick jag också och handlade. Jag har dock bara 20 euro sedlar och typ ingenting på mitt kort. Så jag handlade bara för 180 kronor eller någonting. Men jag fick ändå lite mat för det. Jag har fått min spanska, min lön för en vecka i september. Men jag fick den idag i morse. Men jag har inget bankkort till det, så jag kan inte använda de pengarna. Det kostar tydligen pengar att överföra de pengarna till mitt svenska också. Så att jag kan liksom inte göra någonting. Så nu så har jag 2 euro kontant och typ 40 kronor på mitt kort. Yes, det blir kul. Det är det med att oxkurs på alkohol idag då. För att testa idag. Nej, för jag har knappt råd med mat. Det är orimligt. Skitsamma, nu blir jag bli lite tårig alltså. Jag har lagat frukost där. Eller lunch blir det nog nästan. Havregrynsgröt med rorska. Päron alltså. Och sen kaffe, men när jag satte mig ner så... Oj. Alltså hur dum får man vara? Det här med er är fortfarande full också. Alltså jag måste ju bara vingla det runt. Fan vad dumt. Jag skulle säga att jag hoppade in med stolen och då så bara flög allt bort. Jag börjar bli så här mer och mer självsäker i min nykterism nu. Alltså det är liksom 17.09 och jag har ont i huvudet. Alltså det är liksom det enda jag har gjort idag typ. Jag har handlat, lagat frukost och haft ont i huvudet. Inte så jävla kul. Och så redigerar jag en video också, men... det blir inte bättre att helikopterna surrar så här konstant. Alltså jag måste halva dagen. Idag så, nu för 9 minuter sedan så började demonstrationen. Eller de har demonstrerat hela veckan, men på 9 minuter sedan så började de demonstrera liksom den stora dealen. För er som inte har hängt med i nyheterna den senaste veckan så, alltså Katalonien vill bli självständiga från, jag vet inte om det är Spanien, eller jag antar att det är Spanien, inte Barcelona, är man säger. De fick det bli det 2017, jag ser fan jag skrev en uppsats om det där i skolan, kommer jag ihåg, i högstadiet, eller i gymnasiet. Ett ämne, vilket samhällskunskap. De fick det 2017, alltså jag kan inte allt, men ja, och de som ledarna på frigörelsen 2017, de har nu för, i måndags typ fått sin dom, att de har fått massa fängelse, alltså så helt sjuka, alltså typ såhär 10 år, liksom det är typ längre vad man får på mod i Sverige, liksom för att de har fått bli självständiga. Så att katalanerna är ju helt galna, såklart det vid beslutet, alltså gud mitt huvud gör så ont. Så att de, ja, hela veckan nu har de demonstrerat, ni som såg min senaste video, min morgonrutin, det var när jag inspelat på måndagen, idag är det då fredag. Och då började de hålla på och demonstrera för att då domen kom. Och sen dess har typ såhär vägar varit avstängda, det är såhär konstant ljud, helikopterna har surrat typ sen dess alltså. Poliser överallt, det går på vår lilla gränd och typ som poliser, polismoppar typ såhär 100, alltså. Det är mycket som händer liksom, och nu för 9 minuter sedan så började den stora demonstrationen. Då har alltså typ alla katalaner i hela Spanien vallfärd till Barcelona. Så Barcelona, det är Kataloniens huvudstad. Min svenska sambo kom nyss till mig och bara, gå inte ut idag. Alltså ens, liksom, ens för att handla. Alltså förstår ni, på den nivån. Hon bara, jag rekommenderar att hålla inne. Jag har också fått råd att hålla mig inne liksom. Jag bara, men gud, alltså är det så? Jag tänkte dra till gymmet så fort min huvudvärk blir bättre liksom. Ja, så det var uppdateringen. Jag tror inte, alltså jag vet inte riktigt hur läget är, men jag skulle säga att jag som turist, alltså förstår du, hur illa kan det vara? Och också säga, okej, okay, om jag går runt med en flagga och så här, ta ställning då, men om jag går till gymmet liksom, vad ska de göra? Men jag hatar de här fucking helikopterna, alltså jag kan ju stänga fönstret, men man hör dem ändå, jag behöver fan luft. Nej, mitt huvud. Jag har faktiskt fixat lite härligt mellis här. Det här är PVO, lite chokladglass och persiko. Så det ska jag käka nu. Oj. Förresten, om ni vill ha ett enkelt jobb. Jag har ju pengarångest som ni vet. Jag räknar på pengar alls. Sitter jag och garvar liksom. Man bara, det är inte så jävla kul. Så kan jag tipsa er om ett litet jobb faktiskt. Det var tydligen 300 bränder här umpa på en dag, alltså de... Ja, det är mäckigt alltså, jag har inte märkt jättemycket mer än de helikopterna och sådär. I alla fall, så hittade jag ett jobb på Facebook. Man ska spela in 1000 röstfiler, alltså
man går in i en hemsida och så står det så här: helikoptrarna flyger över Barcelona. Då trycker jag på inspela och så säger jag: helikopter flyger över Barcelona, stopp. Sen får jag en ny mening, 1000 meningar. Det tar ungefär en halv timme, 2 timmar kanske, beroende på hur snabb man är. Alltså, när jag sitter upp vid ett bord liksom, och är så här på och så fokuserad, då spelade jag in så 100 stycken på 10 min liksom. Men, och då går det jävligt fort. Men annars så här, typ, när jag spelade in här om dagen, eller ni på kvällen sen, då kollade jag på PH med hörlurar samtidigt som jag spelade in och så åt lite emellan, alltså, och med middag emellan, så då tar det mycket längre tid såklart. Men alltså, ja, 1 timme till 2 timmar lite på hur snabb man är. Och det här får man $50 för, och det sätts in på PayPal. Om någon av er vill, alltså jag också har det här jobbet, för de frågade om jag hade någon fler kompisar som ville göra det här. Alltså, det är typ för en, alltså för Google sökte jag antar att det är om man typ så här, om man är blind eller att man kan höra istället eller så man läser bara in random meningar ganska lätt. Alltså det är ju väldigt nice att få en 500 för att ligga hemma i sin säng och läsa lite meningar liksom. Det är ju bra timmelön så. Om man vill göra det här i alla fall så kan man skriva till den här personen på Facebook eller på Messenger. Om ni inte förstår kan ni bara fråga mig, men gå bara in och skriv till den personen och jag skriver så här: hej hej, jag skulle vilja testa det här jobbet som Michelle tipsade om typ. Då kommer de bara skriva till det, det går skitfort. Alltså det är verkligen väldigt smidigt, jag rekommenderar det starkt. Alltså det är ju bara ett hett tips liksom. Okej hörni, nu är det dagen efter och jag ska... Men alltså vad är det för fel med mina grannar, alltså helt ärligt. I den här videon, det här är ju inspirerat grann, det var typ 5 eller någonting. Sen så spårar den här videon när jag filmar ute med kravallerna i Barcelona. Expressen ringer mig och intervjuar. Och ja, mycket grejer händer. Så att jag väljer att dela upp den här videon 2. Jag filmar det här nu så det är lördag. Och Expressen TV ska ringa mig om typ 10 minuter. Ni kommer få se allt om 2 vloggar. Men jag avslutar den här i alla fall. Tack snälla för att ni kollade på videon. Så hörs vi nästan.